för mig eller beror han på liksom? Jag vet inte. Han har kört tuffast med Andreas hittills i alla fall. Det gäller att hålla i sig. För Matta är så härligt gung i hela mellangärdet. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Nej, det är säkert. Vad är det som gjort med det här? Nu kommer snurren. Fan, jag kanske valde fel brorsa i det här gänget. Ja, det gjorde du. Fan vad du är grym på det här.